uppgift inom Sjöräddningssällskapet är att rädda liv till sjöss. Vår ambition är ju att rädda alla, så därför är det ju jätteviktigt med rätt utbildning. När larmet går så måste vi rycka ut fort och då blir det en stressig situation. Jag är van att bli stressiga situationer i mitt yrke. När man väl kommer ner så är det ju väldigt viktigt att man har rätt utbildning och att besättningen är den man kan lita på. Här tränar vi egen säkerhet, vilket innebär att vi går igenom vår utrustning. Vi ska kunna lita på våra besättningsmän, men framförallt måste jag kunna lita på mig själv. För det är ju faktiskt så att kan jag inte lita på mig själv eller rädda mig själv, så kan jag inte rädda någon annan. Vi tackar Sjöräddningssällskapet för det viktiga.